Hej och välkomna till Amalias kokvrå. I dagens avsnitt så tänkte jag laga en grönkålssallad. Jag gillar grönkål, det är nyttigt för det innehåller omega 3 och kalcium och sånt. Och dessutom är det väldigt bra som student att ha med som matlåda just en sallad, för att då slipper man de långa mikroköerna. Men jag ska göra en sallad baserad på grönkål. Sen så har jag tagit lite vad som fanns att tillgå i kylen. Och det är paprika, morot, vi har vitkål som jag tänkte hacka ner. Och sen jag hade helst velat ha parmesan eller pellegrino eller vad det heter. Men det hade vi inte. Så det får bli lite salladsost och mozzarella. Ica basic såklart. Och sen också kyckling i proteinväg. Jag tänkte börja med att steka kycklingen. Häng med. Okej, nu befinner vi oss i stekhörnan. Och jag har preppat lite, ja, det är kycklingfiléer jag skurit upp. Kycklingfiléer från Ica Basic, för man är ju student. Och ja, jag har preppat en stekpanna här med olja och lite smör i. Och så tänker jag att det är dags att börja steka den här kycklingen. Jag tänkte i lite citronjuice faktiskt. Jag tror det blir godare då. Thank you.